uppgift 25 eller uppgift 29. Som ni ser här, tabellen. Kostnader för engångsbiljett är 80 kronor per biljett. Klippkort, medlemsavgift på 500, 150 kronor samt 55 kronor per biljett. Årskort, ja, inklusive medlemsavgift då 1750. Jag kan ju tänka det här är antingen, vad blir det? Gymkort kanske? Eller universum? Eller jag vet inte. Alex vet inte hur mycket han kommer att träna. Ja, det var, det var gymkort. Okej. Vilket alternativ blir billigast om han kommer att träna 20 gånger på ett år? Okej. Så här nu då i A. 20 gånger. Så 80 multiplicerar med 20 är lika med 1600. Eller 150 adderar med 55 multiplicerar med 20. Så får vi 150 adderar med 1100. Så har vi 052. 1250. Ja, jag tycker att det är billigaste. Klippkort blir det billigaste. Så svar där. Klippkort. Som kostar 1250 kronor. Ska vi titta på B. Skriv en formel som beskriver kostnaden för att köpa klippkort. Så klippkort B. Tar vi B här. Kostnaden för klippkort är lika med 150. Adderar med 55 multiplicerar med hur många gånger man går och tränar. C. För vilket antal träningstillfällen är det lika dyrt med engångsbiljetter som med klippkort? Alltså de är lika. Så har vi 150. Adderar med 55 multiplicerar med x är lika med 80. Multiplicerar med x. Alltså den här är 80. Multiplicerar med x. Det beror på. Och när blir de lika? Så om vi subtraherar båda led med 55x. Så den här är 0. Så har vi 150. Är lika med. Vad blir det? 5. Och den är 7. 25. X. Och dividerar vi båda led med 25. 25. Så har vi 150 dividerat med 25. Här är det 6. 6 gånger bara. Det kan inte vara. Jo. Det betyder att före 6 så det är billigare. Och går du och tränar 5 gånger bara så det är det billigare att köpa engångsbiljetter. Men går du och tränar mer än 6. Ja, 6 har ingen betydelse. Mer än 6 är det. Det är klippkort som är billigare. Ja, vi får se kanske årskort i det. Hur många träningstillfällen krävs för att det ska löna sig med ett årskort? Och det är den som är det frågan. Kanske ta en annan penna så att ni blir inte förvirrad. Det där. Så har vi 150. Addera med 55. X är lika med 1750. Ja, det måste vara större än, mindre än 750. Det ska löna sig. Hur många räddningstillfällen krävs för att det ska löna sig med ett årskort? Förlåt, det var fel. Det var exakt fel. Det ska vara mer än. Alltså klippkort ska kosta mer än 1750. Okej, om vi subtraherar båda led med 150. Negativ där. 55x är större än 1600. Det där med 55.
55 inte 15. Så att x är större än 1600 dividerat med 55. Och det är 29. Större än 29 ska det vara. Det lönar sig. Så 30 börjar löna sig. Mm. Och då man har tänkt sig att träna en gång per vecka. Vi har 52 veckor igen. Så om du tränar 52 gånger så är det lika bra att köpa årskort. Därför den börjar löna sig redan från 30 gånger.